Ida-Marie Henriksson. Mm. Fan vad nice. Fan vad nice. Eller är det Ida man säger kanske? Det får man välja. Det som känns bäst får man säga. Nej, Ida brukar du köra på eller? Ja. Ja. Du bloggar ju Ida. Det gör jag också, ja. Hur kommer det sig att du hamnade på Bara Ben? Det var, jag kommer inte ihåg nästan, det var en kompis till mig som, jag har alltid skrivit mycket om fotboll och så. Och det var en kompis till mig som övertalade mig att skicka min länk till min gamla blogg till Bara Ben. Så då hörde de av sig rätt snabbt efter det och frågade mig inte om jag ville börja blogga där istället. Och Bara Ben är, du kanske ska förklara vad Bara Ben är för någon blogg? Oj, det är en blogg sedan 2005 som skriver om fotboll och då blåvitt i mest då, så att säga. En supporterblogg. Och det går ganska bra för den här bloggen? Det får man säga att det gör, ja. Du vann Stora bloggpriset i år. Exakt. Gratulerar. Tack så mycket. Hur kändes det? Det var surrealistiskt. Åka upp till Stockholm och träffa alla som inte gillar bloggen. Ingen hade någon aning om vem vi var eller någonting, utan... Men det var kul, det var riktigt kul faktiskt. Du var inne i fiendeland där, ja. Ja, absolut. Du, jag hör på det här, du låter inte jättesolbränd. Solbränd, nej. Nej, men du har precis kommit hem från Cypern. Vad sa du? Du har precis kommit hem från Cypern. Ja, precis. Efter en riktigt lång resa hem. Vad gjorde du på Cypern? Vi var och bevakade Blåvitts träningsläge. Häftigt. Jajamän. Har du lust att berätta lite om det? Ja, vi... åkte ner, jättetack till alla läsare som gjorde det möjligt med sina bidrag. Åkte ner, tog med oss all teknik vi kunde hitta. Åkte ner och gjorde vår grej helt enkelt. Skrev om laget, gjorde intervjuer, hängde lite med dem på spelarhotellet. Och, ja, fick med rätt mycket tycker jag. Vi är väldigt nöjda med bevakningen så att det känns riktigt bra. Vad är roligast som man gör då när man skriver Bara Ben? Är det såna här grejer? Ja, det har ju varit en riktigt sjuk start på året får man väl ändå säga. Men det är, alltså, det är skitkul alltihopa och man får en bättre insyn. För vi har ju väldigt bra kontakt med IFK som klubb också. Men det är bra, då kan du bjuda på lite skvaller här nu då. Vem är trevligast i laget? Trevligast? Ja. Får jag säga Elmar faktiskt. Alltså? Ja, han har varit riktigt. Jag trodde inte det för han är ju så jäkla sur på planen. Men han har varit riktigt trevlig. Okej. Okay. Du har ju levt så nära in på de här spelarna nu... Hur länge var ni där? En vecka? Två veckor? 4 dagar, så någonting mitt emellan där. Hur ser laget ut här nu då inför säsongen? Det pratas ju om att 2010 och det är revanschåret liksom. Mm, finns de har möjlighet ju, till det? Alltså, de har ju väldigt mycket olika syn på det killarna. Hussein menar på att det inte är någon vidare revansch utan att de vill vinna varje år. Medan Gurra och Ragge, alltså det brinner nästan i ögonen på dem. Och de känner bara liksom att de vill ta igen för det som hände förra året och det... Men det ser riktigt, riktigt bra ut. Och korsbandsligan som de kallar sig också på väg tillbaka. Och rehabträningen har gått riktigt bra. Och alla var med och kände på boll nere på Cypern också. Så det var riktigt kul att se. Du kommer ju inte från Göteborg, hör jag. Nej, jag gör inte det. Var kommer du ifrån? Ja, jag kommer från de djupaste skogarna i Norrland. De djupaste skogarna? Ja. Okej. Okay. Hur kommer det sig att man börjar hålla på Blåvitt då? Min farbror har bott i Göteborg sedan jag föddes. Så vi har ju varit väldigt mycket här. Och fotbollen i Norrland är väl inte sådär jätterolig och sådär. Så att vi, pappa och alla hemma har alltid hållit på Blåvitt. Och då har man väl som växt upp i det tänket. Och ja, det kändes ganska självklart. Du, mitt program kommer handla om låtar som man dunkar igång för att få den här sköna sommarkänslan tillbaka. Mm. Har du några tips på någon sån här riktig så här sommarlåt som du sätter igång på iPoden precis nu när våren kommer? Absolut. Snart skiner på sig då. Ja, ja, förutom den då. Som du har haft lite längre än ett år, menar jag. Åh, shit, jag vet inte vad den heter. Men det är en sån här gammal låt. Jag kommer inte ens ihåg hur den går nu. Nu har du ju chansen att önska den i radio, nämligen, tänkte jag. Oj, fan. Kan man inte få mejla den istället? Det är klart du kan göra. Ja, jag har faktiskt inte fått någon mail här ännu utav Ida, men jag lovar att så fort det kommer så är det självklart att hennes låt ska spelas här i What Up Kalmar. Under tiden så drar jag igång en annan låt som bara skriker i sommar. Det är Obadiah Parkers tolkning utav Outkast gamla låt Heja. Och självklart så framförs den på en akustisk somrig gitarr. Oh my baby, don't mess around because she loves me so and this I know for sure.